Tjenare! Idag ska vi göra smashed burger. Mm. Låter detta intressant så... Hej med! Så. Ja, och till det här behöver vi ju lite lök som vi ska karamellisera. Om det så vackert heter. Mm-hmm. Då behöver vi ha... Ja, då behöver vi givetvis lök. Och det har vi här. Vi har lite rödlök och lite gullök. Då skivar vi det bara. Så. Jag tänkte jag skulle göra en jalapeno dressing till mig. Jalapeno säger jag att det heter. Då får det väl heta så. Jalapeno, det är som sagt vad, jag är inte så bra på utrikiska. Idag var det ju spanska då. Jalapeno, det måste ju vara spanska va? Jag vet inte. Vad tror jag? Vilken maträtt har du till? Va? Vilken maträtt har du till? Jalapeno? Ja. Det hör nog till hela den spanska, sydamerikanska... Ja, hela deras matkultur tror jag jalapeno tillhör lite grann. Jag tror det är därifrån. Jalapeno. Jag låter dig bara kalla vad du sa. Ja, jalapeno. Så heter det i mitt språk. Så. Nej, nu höll jag på att göra fel. Nu ska vi ha lite olja. Och den tog slut igår. Så jag fick köpa en ny. Det var därför jag glömt att öppna den. Så vi på lite olja i hällen där. Stekhällen. Och så tar vi bara stekspade. Så. Och så tar vi så här. Jag vet inte. Så. Så. Skickar vi den där. Då kan du faktiskt, Abbe, vara lite ansvarig för löken här och vända lite på den lite. Och slå isär den. Kan du komma runt där? Kan du ta och vända den lite så här. Lite så. Så börjar jag med dressingarna så länge där då. Vanlig majonnäs har vi där. Jag gör två dressingar. En vanlig standard hamburgardressing. Till löken här ska vi ha i lite socker. Så där, det behöver inte vara så mycket. Vi kan ha lite peppar. Och vi tar lite salt. Jag tror inte det kommer så mycket i den. Vi kanske ska hämta vanligt salt sen. Då börjar vi med den här jalapeno-dressingen. Då hackar vi ner lite jalapenos. Det blir bra, Abbe. Fantastiskt jobbat. Oj, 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 oj. Det är varmt. Så, då tar vi jalapenorna där i. Och så dit i vill jag ha 1,5 saltlökar med. Det ryker. Ska de här dra ut nu då? Ja, men vi kan brinna på dem lite till. Så rör du runt lite till där. Då hackar vi ner dem här. Så. Så lägger vi dem in där med. Det blir mycket, ja det blir bra. Det räcker så. Då tar vi den andra gurkbiten här. Tar vi till den andra dressingen då. Det går en bit. Det går bra det här, Abbe. Det ser löken ut.
Ja, det ser bra ut. Vi kör på lite till där. Så ska vi... Så låter de bara stekas lite. Ja, den ska stekas lite här. Så. Då ska vi ha lite öl till löken också. Va? Är du... Så. Och resten får ju pappa då. Vi kan ju inte slänga ölen. Eller? Men nu luktar det öl. Vilket ja. Lever. Så, pappa. Så, skål på er. Det är ju ändå lördag idag. Ska du på riktigt vara i det här receptet? Ja. Jag kan känna lite på det då. Hallå, hallå. Den kan vara still lite där, det gör inget. Så. Då ska vi ha en gurka till. När jag sa hallå till det, det var en granne där bara gick förbi. Så ni inte undrar om jag har börjat tala i tungor här. Så du kan röra om i löken där en gång till där om du gillar det. Okej. Runt. Jag bara in i mitten. Jag bara sprida ut lite. Och så där så låter det vara lite. Sådär. Och i den här vanliga hamburgerdressingen där kör vi lite sån Johnny's yellow mustard. Typ. Är det vanliga eller? En matsked kanske. En liten skvätt rökt paprikapulver. Och så kör vi, jag ruskar den lite med, lite chilisås. Är det jalapeno? Nej, detta är den standard. Vanlig standard som amerikansk hamburgardressing, du vet som vi köper på tub. Mm. Ja, vi ska ha i lite peppar. Och lite salt. Så. Röken börjar se jättebra ut, Abbe. Tror du att du inte tror att du skulle funka? Hur då? Det ser ut som den vanliga dressingen du brukar ha från tuben. Mm. Måste jag samma då? Ja, nästan. Håll fram din hand. Så. Smaka som en vanlig hamburgdressing. Okej. Och i den här då, jalapenon, tar vi lite peppar, salt och lite paprikapulver bara. Jag lägger till lite grann stekas. Jag får känna här, jag får se här. Det börjar bli bra det här. Det passar perfekt, för dressingen är nästan färdiga. Då kan vi börja med hamburgarna. Jag låter den steka ut lite till där bara så. Och så blandar vi runt den här nu då. Den här blir lite starkare då, eftersom det är jalapeno i den då. Ja, I know that. Eller jalapeno. På svenska. Vi vänder dem en gång till. Ja, här står det. Ska vi prova den här? Vill du prova också? Ja, den är lite stark. Men den blir... Ja, så. Mm. Ja, jag tror faktiskt att jag ska ha en skvätt
senap i den med. Då blir den riktigt god. Ja, det blir den ju i alla fall, men nej, senapen sätter sin smak, den är god. Topp. Så. Då ska vi se, jag hade en bulk här borta. Jag hade ju en öl med. Då tar vi löken. Var vi löken färdig med? Jag ska ställa den där så att den värmer på såserna för mycket där. Så. Sen då så har vi våran högrevsfärs, ja. Du har gjort 2 stycken lite större bollar. Mm. Och sen har jag gjort lite mindre till dig och mamma. Mm. För ni gillar ju inte att ha så stora, jag gillar ju lite större. Och så kan vi spara några till Amanda också. Och så sparar vi givetvis lite till Amanda med. Nu ska vi göra så här. Nu ska du få smasha din och mammas sen. Mm-hmm. Lägger jag på mina först, för de är ju störst så de tar ju längre tid. Ska du göra det med bitarna? Nej, vi gör vanliga bara idag. Inga dubbelbörjare, va? Nej. Så, jag brukar ju trycka med den här. Tycker jag går rätt bra. Bara för jag skulle visa dig då så gick det inte bra. Det här brukar jag göra. Men då provar vi med den här istället, för nästa boll där. Vi kan ta den med. Ja, det var ju skillnad. Så. Den trycker den lite till. Nu är det inte det. Jajamän. Kom här nu. Så, och sen får du trycka lite försiktigt på den då. Ja, typ, håll i hela kastrullen. Så har vi trycker ner så, ja. Perfekt. Det räcker nog, Peter. Ja, lite till, lite till. Så där, det blir perfekt. Jag tar den och så byter vi den till den. Då trycker vi den. Så, kollar vi den ut. Jag trycker lite till. Så, nu tittar vi. Nej, vi får den till. Och det håller trycket. Så. Ett trycket är den lite fina. Så. Ja, pappa. Vant. Så. Då ska vi ha lite peppar på dem. Så. Och högrevspuckarna. Så högrevspuckarna, ja. Det är bra. Ja, men du kommer ju vara så utbildad i mat, så du kommer ju vara fantastisk här. Mm. Och på pappa ska vi faktiskt ha lite sån här. Så. Det är inte en lite. Och sen ska vi ha ost. Röd. Då tar vi bort köttet där. Lite vatten till exempel. Och sådär. Lägg det då. Och så måste vi toasta dem också. Lite försiktigt så. Då ska vi ha kan. En till. Hur många skivor är det där? En, två, tre. Det kanske räcker. Det är 7. Ja, det räcker ju. Vi har ju bara 4 burgare. Och vi har ju 9 burgare. Man kan gå lite till. Har vi glömt något nu eller? Nej. Ja, de andra 5. Ja, men då ska vi steka sen. Okay. Nu gör vi liksom och äter här i timmen och sen steker vi dem efteråt sen. Mm. Så, när vi har vänt sen ska vi köra den där. Så.
Åh, vad det luktar gott med senapen. Och kolla den maillard-effekten. Det är maillard. Det är såhär stekt. Det här blir gott. Det här blir superbra. Det är första gången jag får höra. Ja. Det brukar göra på blandfärs annars. Ja, varför gjorde jag två burgare till mig då? Ja, ja, jag får lära äta två då. Och räkna på om du får göra en Big Mac. Ja. Jag glömde av detta. Här kan man då lägga ett lock på om man vill då, men det är lite svårt på stekhällen. Där har vi ett bröd. Där har vi två, vi gör så. Så gör vi. Där har vi bottendelar. Ja, ja. Där har vi toppdelar. Oj, ja, prosit. Ja, det blev lite mindre. Ni vill ju bara ha 90 gram. Vi gör så så att vi... Vi tog ju 250 gram, tänkte du? Ja. Jag kan inte ha salt och peppar på dem här, eller? Mm. Det är bara att klämma färdigt om bara, så kan vi ta sen. Mm. Det ska jag ha typ. Ja, några varv. Vi ser ju lite, så att det blir en liten yta med det. Nu kör vi, ja. Så. Ja, så kör vi på lite salt. Sådär. Bra. Jag blir så jävla varm. Då ska vi göra våra hamburgare här. Jag gör min här då. Då kör jag på min jalapeno dressing där. Så. Du vill ju ha den vanliga dressingen. Inte absolut för mycket. Bra. Och så kan man ha ett blad med krispsallad eller frisersallad. Nu hoppar det också. Mm. Så, då hade vi din burgare där. Så. Min burgare där. Och sen får vi då ta mammas här. Och min andra där. Det där blir fullt här i vårt. Kan jag gå lite kortet? Ja, det kan du göra. Vi hämtar det. Jag ska jag ju ha den här karamelliserade löken på här då. Så. Nu kör jag några gurkskivor. Vanlig saltgurka. Och sen kör jag lite dressing på locket. Så. Det är dags för bränning här, tror jag. Ja, det är det. Sådär. Och sen om du ska ha någon tomatskiva eller så. Sitter jag på den här. Det här blir gott. Usch,
Ja, men det har du ju då. Du har ost. Ja, ja. Jag får låna kniven där bara. Så. Nu har du tagit ett, en underdel där. Aha. Där har vi överdelen. Så. Det är som en utfärd som snölla. Så att mamma blir förbannad när inte hon får... Vilken väderös skäddar ut. Den säger de på TV:n ska vara god. så, Abbe. Mm. Då är vi redo för att provsmaka, va? Mm. Så där. Kolla det här. Ja, vilka hamburgare. Då kör vi. Ja. Mm. Mm. Det var gott. Mm. Det var det faktiskt. Jag tar mig. Lägger upp dem där lite så. Och så stänger vi av den här rackaren. Så. Ja. Så. Ja. Det var ju inte så svårt att göra hamburgare som alla tror. Nu fortsätter vi att käka. Så. Gillade ni detta? Så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och tummen upp. Och en tumme upp. Så syns vi nästa gång. Ha det bra så länge. Så hej då. Hej då. Då Abbe, nu käkar vi. Mm. Åh. Den här jalapeno-dressingen. Mm. Den var ingen leksak. Mm. Vad gott den här.